och kväll. Det här är något av innehållet i dina lokala nyheter denna onsdag. Han missade jobbet för att han var med i ett hårdrocksband. Emil Koverot från Kalmar missade jobbet som lärare på gymnasiesärskolan i Västervik. Rektorn vill inte ha honom efter det kom fram att han är med i ett black metal-band som sjunger om våld och droger. Och det går inte att kombinera med skolans värdegrund. Det som han står för, det som bandet står för, det går inte att kombinera det med att undervisa elever med skolans värdegrund. Det går inte att kombinera bara. Det går inte att skilja på sin roll som lärare och sin roll utanför jobbet. Så. En lärare är ju en förebild dygnet runt. Det hjälps inte. Jag vill skilja på yrkesroll och privatliv. Liksom. Och det här är konstnärliga uttryck, återigen. Och det finns ju ingen form av undervisning som bygger på black metal texter, eller det kan ju vara underlag till någon djupare diskussion eller liknande, men jag ser det inte som något problem. När man går in och tittar på magisterns hemsida då, alltså, så förekommer där då det handlar om diverse otäckheter. Sen kan man uttrycka det poetiskt och så, men det handlar, idag kan man kan se på en av deras hemsidor till exempel en piktogrambild där någon står och slår ner i en barnvagn så blodet skvätter, och det står jag blir så arg så jag vill slå bebisar. Det är ingenting som vi har lagt upp där, utan det är andra folk som får kommentera och lämna in egna bilder. Jag misstänker att det är ganska svart humor bakom den bilden. Uppmanar du och ditt band på något sätt till våld eller något olagligt eller så? Nej, det är ingenting som jag kan tänka mig har passerat lagen på något sätt. Ingmar Changlo. 9 personer åtalas idag misstänkta för en serie grova rån mot Swedbank.